Hejsan och välkomna till videosummeringen av Marknadsguiden där vi idag då, jag Josefin tillsammans med Jesper Pettersén, valutastrateg på Danske Bank, ska diskutera det konjunkturella läget och kronan och utvecklingen vi sett den senaste månaden. Välkommen Jesper. Tack så mycket. Under november månad har vi fokuserat mycket på det konjunkturella läget. Vi har ju under det senaste året pratat väldigt mycket om den konjunkturella avmattningen. Att mycket har tytt på att vi går in i en recession möjligen och att mycket, många delar av världen håller på att bromsa in. Men under november månad så pratar man ju lite om gröna skott. Det är vissa som pratar om att den värsta oron är bortblåst och att även viss data tyder på att de värsta nedgångarna är förbi. Vad är det som har hänt egentligen under november? Ja, den stora grejen är väl egentligen PMI-siffrorna. Om vi tar tyska PMI som ett exempel som brukar pekas ut som lite ledande för ekonomin i stort. Då de är exportberoende och omvärldsberoende då förstås. De har nu börjat stabilisera sig. Vi har inte riktigt sett... Vi måste säga så här att vi ser en stabilisering snarare än en kraftig uppgång. Så det är väl att det kanske inte är fullt så positivt utan det är snarare det mindre negativt. Men likväl som du säger så tar man fasta på det här och tolkar det som positivt. Då. Så vi har sett tyska PMI falla till som lägst 41-42 någonstans. De har stabiliserats och jobbat sig upp mot 43 nu och allting under 50 är fortfarande dåligt. Så det är som sagt, vi ska... Ta det lite lugnt, men marknaden tolkar det här som någon tecken på någon stabilisering då, som du säger. Detsamma gäller tyska BNP-siffran för kvartal 3 som det vissa befarade att Tyskland skulle gå in i en så kallad teknisk recession då, med två efter varandra följande kvartal med negativ BNP-tillväxt. Så var inte fallet. Tillväxten var något bättre än vad som var förväntat. Dock inte bra, men mindre dåligt får man säga. Så det finns lite hopp om en ljusning härifrån i alla fall. Och Tyskland är ju motorn i den europeiska ekonomin. Och mycket det som har varit ledande till varför det har sett mörkt ut i Europa. Precis, det brukar vara Tyskland som driver tillväxten. Och nu har det sett lite sämre ut i Tyskland. Och det har ju smittat av sig på övriga Europa. Och det är det vi har sett för svenskt vidkommande också nu de senaste månaderna. Att vi lider lite av tysk svaghet. Mm. Men många förväntade ju sig att tredje kvartalet skulle vi se en tillbakagång i tillväxten. Vilket ju skulle bära en recession i teknisk mening då, vilket det inte blev. Så vad tror vi framåt nu egentligen? Vad tror vi om nästa år och Europa? Ja, vi skissar på ett scenario där vi kan få se någon typ av konjunkturbotten här omkring de kommande månaderna. Så första kvartalet 2020 så tror vi väl att vi har sett den här botten och att det börjar vända uppåt. Och då pratar jag om bredbaserat i Europa då. För svenskt vidkommande så tror vi att det kan fortsätta falla lite till. Troligtvis så kommer BNP-siffran för kvartal 3 komma ut ganska bra. Men det är för att den jämförs med en väldigt dålig siffra förra året. Det är primärt det som får den att se lite bättre ut nu då, tror vi. För att sedan falla under Q4 och första kvartalet 2020. Och så ser vi som det ser ut nu. Vi skisserar lite och det är svårt att sätta exakta datum förstås. Men kring nästa sommar så tror vi att det stabiliseras i Sverige och vänder upp därifrån. Då. Så fortsatt lite pessimism vad gäller svensk ekonomi härifrån. Ja, och förutom den konjunkturella bilden så finns det ju andra ljusglimtar vi har sett senaste tiden. Då tänker jag mycket på handelskriget och handelssituationerna mellan USA och Kina. De ser ut att ljusna något. Ja, det är mycket fram och tillbaka där förstås och det kan ju ändras från dag till dag. Men på den sista tiden har det varit mer positivt än negativt. Och i nuläget ser det väl ut som att vi är på väg mot någon typ av fas 1-avtal då som kan skrivas under i mitten av december då, mellan Trump och Xi. Med det sagt så är det ju inte... Det är kanske inte tillräckligt för att ropa faran över, för det här är ju en delavtal, ett eventuellt delavtal då. Det är inte mycket mer än så. Och vi har sett ganska tvära kast i den frågan tidigare. Men återigen så har marknaden tagit fasta på det positiva i det hela och... Ja, det ser väl ut som att vi kan få någon typ av lättnad på den fronten framöver i alla fall. Och Brexit då, är det någonting som du fortsatt fokuserar på och titta på eller? Ja, det är ju lite lugnt just nu i och med att nästa stora grej är först 9 december då ett parlamentsval i Storbritannien då.
Och de senaste pollarna som vi får därifrån, det pekar på att det verkar finnas en majoritet för de konservativa med Boris Johnson i spetsen då. Skulle han landa i en majoritet efter det här valet så ser det ut som att han kommer få igenom det här utträdesavtalet som man har med EU senast 31 januari. Men vi får väl se. Det var ju så här det såg ut inför den faktiska Brexit-omröstningen att det skulle bli ett bra utfall och sen vet vi hur det slutade. Så vi ska ta det med en nypa salt, de här opinionsundersökningarna, tror jag. Mm. Just det. Men de här lite ljusningarna som vi sett under november har ju bland annat då varit en av drivkrafterna möjligen till att vi har sett en starkare krona. Eurosek bröt ju 10,60 här i veckan för första gången sedan slutet av juli. Vad tror vi egentligen framåt om kronan? Ja, precis som du säger, så den här rörelsen vi sett från 10,75 till 80 någonstans ner till 10,60. Vi har brutit en uppåtgående trendkanal, kan vi säga. Så det är en ganska stor grej ändå att vi kommit ner under 10,60. Det är mycket på grund av de här gröna skotten och lite bättre sentiment på marknaden. Så länge som det håller i sig så finns det fortsatt fog att kronan kan handla kring de här nivåerna eller kanske till och med lite starkare. Sen ska läggas till att december är rent säsongsmässigt en ganska stark månad för kronan. Vi har lite flöden som talar för en starkare krona. Vi har de här PPM-pengarna som kommer någonstans. Det varierar från år till år, men mellan 9 och 14 december däromkring. Som brukar ha en positiv effekt på kronan då. Så som sagt, säsongsmässigt så kan nog kronan stärkas ytterligare lite härifrån. Samtidigt så flaggar vi för de här tillväxtriskerna och vad sker när marknaden börjar fokusera lite längre ut vad gäller Riksbanken och sådant. Så vi är fortsatt på längre sikt lite negativa till kronan. Men här och nu så kan vi nog få se åtminstone nuvarande nivåer eller kanske till och med lite starkare framåt årsskiftet. Men om vi blickar in i december. December är ju generellt en månad där jag tror kronan brukar handla starkt. Eller vad kan vi vänta oss under december månad? Ja, vi har ett ganska intressant säsongsmönster där. Så vi har i mitten av december, det är någon gång mellan säg den 9 och 14 december, så kommer det göras en utbetalning från premiepensionskontorna, PPM-flöde som vi kallar det då. Det tydliga mönstret vi ser är att fram tills detta datum, vad det nu landar i, så försvagas kronan något för att därefter stärkas. Och nättar vi ut den här effekten så är det för en starkare krona på över december som helhet då. Det här är ett mönster som vi ser under de senaste åren helt enkelt. Så det finns någonting där att hämta. Lägger vi dessutom till då att Riksbanken förväntas höja räntan trots att förväntansbilden redan är där, så att de faktiskt höjer som det nu verkar bli, borde även det ha åtminstone en marginell positiv effekt på kronan. Så härifrån så skulle jag säga att vi kan nog få se en krona kvar på de här nivåerna eller något starkare. Blickar man lite längre fram då så har vi kvar vår lite negativa syn på kronan och vi tror att Eurosek kan under början av nästa år eller fram till mitten av nästa år börja klättra upp mot 11 igen. Då. Det baseras mycket på vår konjunkturbild över svensk ekonomi. Jag nämnde tidigare att Europakonjunkturen verkar bottna ut nu kring årsskiftet, kanske början av första kvartalet 2020. Vi ligger lite efter i Sverige och vi ser ingen botten förrän andra, kanske början av tredje kvartalet 2020. Så fram tills dess så kan nog kronan försvagas något efter en starkare december då. Tusen tack Jesper och tack så mycket till er också att ni tittade.